Den här videon presenteras av ladda.ac. Hitta bästa laddboxen för dig. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Samt Kempower, laddinfrastruktur för elbil, lastbil och båt. Besvikelsen som uppstår när ens elbil inte går att köra så långt som säljaren har lovat. Ja, hur är det egentligen med den saken? Vad får säljare lova jämfört med verkligheten? Det finns ju artiklar efter artiklar om att bilarna inte alls kommer i närheten av den utlovade räckvidden. Men vad är då en utlovad räckvidd? Och varför så når vi aldrig den? Och vad blir konsekvenserna av det? Det ska vi prata om idag. För det är nämligen så att vi har fått ett utslag i Allmänna reklamationsnämnden där en privatkonsument har anmält Volvo eller dess återförsäljare Bilia om att nej, bilen gick ju inte alls så långt som han hade blivit utlovad. Vi ska ta en titt på vad som det stod i anmälan. Det är jag som har strykit över personens namn. Vi har ingen anledning att outa någon privatperson här. Det är alltså inte Allmänna reklamationsnämnden som har gjort det. Men i vilket fall som helst så han leasade en bil av Bilia Kungälv med en månadskostnad på 8090 kronor. Bilen har endast cirka 70% räckvidd mot vad som utlovats. Under vintern gick bilen endast 220 km på en laddning. Detta skiljer sig markant från det utlovade 360-420 km som utlovats vid kontraktstillfället. Bilen laddas från en körsträcka på 460 km. Laddades, ska det stå. Eller stod det faktiskt. Han backade ut ur garaget endast 10 meter och då sjönk körsträckan till 370 km. Sedan körde han till affären 3 km, varpå körsträckan sjönk ytterligare 60 km till 310 km. Följdaktligen måste det vara fel på batteriet, fast Volvo hävdar att så inte är fallet. Det är inte helt ovanligt att nya elbilsägare blir lite besvikna. VLTP, som är den här utlovade räckvidden, det är väldigt, väldigt viktigt att förstå att det är just VLTP. Det är en körcykel där bilarna testas. Alla bilar testas enligt exakt samma körcykel i ett labb. Och det är faktiskt så att de testas upp till 100, om det är 110 eller lite mer än så. Och sen ner till 30. Och det är olika scenarior. Men det är ingen motvind. Det är ingen grov svensk asfalt. Och det är inte heller så som vi kör för det mesta. Jag upplever inte att handeln går runt och säger att men det är garanterat den här bilen du kommer ta så här långt. Sen kanske inte de är så att himla tydliga alltid med att det inte är så. Men där handlar det nog faktiskt om lite eget ansvar. Och det är ju också detta som Bilia i det här fallet hävdar, att VLTP är VLTP och det är inte garanterad räckvidd. Jag personligen tycker att det här börjar bli en ganska så uttjatad fråga. Vi biljournalister, jag upplever att handeln, jag upplever att biltillverkarna, de är ganska tydliga med det här. Det är svårt att missa informationen om att VLTP är VLTP och faktiskt räckvidd är någonting annat. Väldigt mycket beroende på hur du själv kör. Sen så finns det ju då kollegor inom motorjournalistiken som gärna, när de gör tester så är det så här, bilarna nådde inte ens i närheten av den räckvidden som de ska göra. Jo, fast ni körde ju inte heller enligt VLTP. Jag kan säga att det går att slå VLTP. Det är bara att avnjuta en sommar i 25 grader på Gotland och köra runt där på deras ganska smala och långsamma vägar. Så kan jag säga att det går att komma väldigt många varv runt ön där och faktiskt hålla den förbrukning som har utlovats. Medan det är en otrolig skillnad om du kör i 130 i motvind eller till och med det kommer snö mot dig eller regn och så är det minusgrader. En helt annan grej då. Men det viktiga i detta då är ju, vad säger lagen eller vad tror man att lagen skulle säga om det här kom till domstol? Det är ju det som är Allmänna reklamationsnämndens roll att förmedla. Och de ger då avslag till den här privatkonsumenten. Och skriver mycket riktigt i sitt yrkande följande.
Han har gjort gällande att säljaren har utlovat att bilen skulle ha en räckvidd om 360-420 km per laddning av batteriet. Företaget har motsatt sig hans krav. Nämnden anser inte att han har lagt fram en sådan bevisning att det kan anses bevisat att säljaren särskilt har utlovat en räckvidd om minst 360 km. Nämnden konstaterar att fordonens räckvidd så som den normalt anges av tillverkaren är framtagen under särskilda förhållande i testmiljö och mäts enligt en för fordonsindustrin gemensam standard. Uppgifter om räckvidd är normalt inte en uppgift om hur långt det faktiskt är möjligt att köra utan en uppgift som gör det möjligt att jämföra olika bilar med varandra. Faktisk räckvidd är beroende på en mängd olika faktorer och den är därför vanligtvis kortare. Mot bakgrund av detta anser nämnden att kunden inte har visat att bilen är felaktig i lagens namn. Jag sa nyss att jag upplevde att biltillverkarna är ganska tydliga runt det här. Och frågan är, men hur är de där? Jo, när du gör de här VLTP-testerna så testar du, som nyss nämnt, i olika scenarier. Biltillverkarna har börjat presentera de här nedbrutna siffrorna på ett ganska så pedagogiskt sätt. Vi vet ju att i det här fallet så handlade det om en Volvo, med tanke på att det var Care by Volvo som låg bakom tjänsten. Och så via Bilia då i Kungälv. Vi kan nästan gissa att det rör sig om en Volvo EX40 heter de ju numera. Vi har ju bytt namn på dem från XC40 till EX40. Så antingen rör det sig om en EX40 eller en ESC40. Och det vet vi för att EX30 har inte tillräckligt lång VLTP-räckvidd för att stämma in. Och vi vet att den har det lilla batteriet för att kunden vill ju då ha en extended range istället. Och därmed så vet vi också att det är en bakhjulsdrivna. Nu är det visserligen en 477 km VLTP på blandad körning. Det kan ju vara den som var tidigare som hade lite kortare räckvidd. Så vi antar att det är denna. Här skulle ju Volvo visserligen kunna ha var lite tydligare. Kanske skulle finnas en liten läs mer om räckvidd där eller någonstans här. Men de har det under om oss inte köpa, inte våra bilar och inte heller äga. Utan om oss så har de räckvidd längst ner. Och då kan vi kolla på EX40 och single motor vara. Och då skulle alltså räckvidden på blandad körning vara 350 km i 20 minusgrader. Nu så vet vi ju att den hade en betydligt kortare räckvidd på vintern, bilen då enligt anmälan. Så då drar vi ner den till minusgrader och så får vi faktiskt exakt den räckvidden som anmälaren sa att den hade, att bilen hade på vintern. Men på det här sättet så kan vi då förstå räckvidden på de olika bilarna och behov. Så om vi har Volvo EX40 så vet vi då okej, blandad körning när det är 10 grader ute. Då är det 30 mil ungefär. Nu går jag över till mil här för jag tycker det är bättre att prata om det. 20 grader så är det 35 mil. Och går den upp faktiskt och upp i 35 grader, ja, men då måste vi ha AC:n på rätt rejält och då minskar räckvidden. Men säg att vi inte har AC:n på, titta vilken räckvidd vi fick då. Samma sak här med AC på och av. Ganska stor skillnad. Så AC tar en hel del ström och likadant på vintern. Pälsar vi på oss, ja, då kommer vi längre. Har vi värmepump så är det andra räckvidder som gäller. Och värmepump ska det ju vara i alla bilar, tycker vi här uppe. Men i vissa instegsmodeller, till exempel för Polestar och Volvo, så finns inte det. Men oftast i Volvo-sammanhang så inkluderar det i grundpaketen. Motorväg, här kan vi klicka runt. Sen så kan det bli lite besynliga uträkningar för att om vi drar ner på blandad körning minus och sen tar motorväg. Då är det exakt samma. Men, och även i stan. Den batteriet vill inte ge mer då. Det där måste ju vara att de får man räkna fel. Men otroligt stor skillnad på där temperaturer. Så på så sätt så kan vi räkna ut det. Säg att vi vill ha längre räckvidd. Ja, då kan vi kolla på vad det är 20 grader.
motorväg. Rejäl skillnad då. Twin motor lite lägre. Vad tror ni EX90, den stora ballonsen, drar med sitt stora batteri i blandad körning i 5 minusgrader? Ja, då kommer vi lite längre med den. EX30 med sin lilla batteri. Då är det alltså 17 mil bara. Sen tänk också på att vi inte laddar. Vi kör ju inte bilen från 100% till 0%. Utan säg att vi då kör från 80% ner till 10%. Då pratar vi ju egentligen strax över 10 mil på den lilla singelmotor. När det är 5 minusgrader ute. Oavsett verkar det vara ja, lite stadskörning. Oavsett om det är blandad körning eller motorväg. Så det här har biltillverkarna oftast. Volkswagen har det, Audi har det. Flera biltillverkare har det på sina webbsidor. Så gå in och kolla det här för att bilda en riktig uppfattning om räckvidden på din bil. Och överdriv inte, utan snarare tvärtom. Och tänk på att du måste räkna av också några procent då. Eller ganska många procent, 30%, just för att du oftast vill inte köra ner till noll. Då är det lite räckviddsångest kanske. Och du vill inte heller ladda över 80% och bryta och kör, för då tar det extra lång tid. Så med det tackar jag för mig. Hoppas du tyckte det var intressant. Kommentera gärna vad du tycker. Och följ mig för fler sådana här videos. Prenumerera. Ge en tumme upp. Hej! Den här videon presenteras av ladda.ac. Hitta bästa laddboxen för dig. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. Samt Kempower, laddinfrastruktur för elbil, lastbil och båt.